Jag har tagit mig till Landskrona IP. Här har jag varit med om en hel del. Jag har skrivit historia med min farfar som var här under storhetstiden för Landskrona Boys. Nu är farfar uppe i himmelen och jag vill föra vidare traditionen. Så att jag är ny fystränare för Landskrona Boys. Och jag vill att alla barn i Landskrona stad ska ta sig till Landskrona IP den 7 april. Så är du medlem i cityidrotten, ha en cityidrotts t-shirt. Till exempel årets jubileums t-shirt, den blåa. Eller en gul t-shirt. Eller varför inte den vita eller den fina svarta. Har du en cityidrotts tröja på dig kommer du in gratis den 7 april här på Boys hemmapremiär. Så 16.00 vill jag att så många barn som möjligt ska vara här på Landskrona IPs ståplatsläktare. På med t-shirten så kommer du in gratis. Kom hit här och skrik heja Boys!